Hej och välkomna tillbaka till en ny vlogg på min kanal. Åh, vilken jävla skitmorgon. Klockan är snart 11. Jag har fortfarande inte gått upp på sängen. Jag vaknade så många gånger. Jag sovit jättedåligt i natt. Det är någon som har åkt hiss och typ slått med grejer och det har låtit som någon typ håller på att flytta ut eller flytta in. Alltså i natt ut i trapphuset. Så jag vaknat så många gånger. Och så har jag blivit helt paranoid och bara ska någon typ försöka bryta sig in. Så jag har fått gå upp och kolla ut genom dörren. Och gjort det flera gånger på natten. Och sen så har jag haft mardrömmar så jag har vaknat av det. Så jag har, jag har knappt sovit någonting. Jag vaknade vid typ 7-tiden. Och därefter har jag inte kunnat somna om. För det är då Sebbe har gått upp också och skulle köra till jobbet. Så jag har legat i sängen sedan dess. Jag är så sjukt omotiverad idag. Idag så hade jag egentligen planerat att jag skulle spela in en grej till en skoluppgift. Alltså jag känner inte alls för att göra det idag. Och om jag inte vill göra någonting så kan jag inte göra det. Jag vet att om jag försöker göra det idag så kommer det inte bli bra. För att någonting ska bli bra när jag gör någonting så måste jag vilja göra det. För annars så gör jag bara det slarvigt och snabbt för att bara få det överstökat. Så jag kan inte spela in det idag för att då kommer hela inlämningsuppgiften bli jättedålig. Jag hoppas att motivationen är bättre imorgon. Så att jag kan spela in det då istället. Jag vill egentligen få det gjort idag för att imorgon har jag min läkartid. Klockan 2 och då kommer jag inte kunna göra någonting innan klockan 2 för att jag har en tid att passa. Så förhoppningsvis om jag kanske kan spela in det där på eftermiddagen eller på kvällen. Så att det blir färdigt. Men jag tror inte det kommer bli gjort idag. Om det inte så här helt magiskt kommer motivation till mig någon gång på eftermiddagen idag. Så kanske jag kan göra det då. Där är Selma. Jag vet inte riktigt vad hon gör. Hon har också varit jobbig i natt för hon har försökt gå in i förrådet. Hon lyckades inte öppna dörren. Så hon har bara hållit på att stå där och försökt öppna den. Och det har varit jättejobbigt. Ska vi gå upp och äta, Selma? Ska vi gå upp och äta lite? Hej. God morgon. Jag är klädd i endast Sebbes kläder. Kolla, det är snö. Inte jättemycket, men lite. Det var mer igår. Här är min lunch. Raggmunkar med lingonsylt. Jag gjorde ju raggmunkarna häromdagen. Och det är svingott. Alltså jag älskar raggmunkar. Jag har faktiskt aldrig lagat raggmunkar innan. Det här är första gången. Men jag har ju ätit liksom så här färdiga och vet att jag tycker om det. Men det är ju typ en pannkaka med potatis i. Alltså jag äter typ alltid vid datorn nu för tiden. För alltså vi har inget bra ställe att sitta på när man äter. För att när jag äter så måste jag titta på någonting. Det är därför jag tycker om att äta i soffan. Men eftersom Sebbe sover i soffan så är den ju utvikt och sånt här. Och jag vill inte sitta och spilla mat på hans täcke och såna här grejer. Jag håller på att titta på en podcast som jag inte hann se färdigt igår. Jag har haft en liten sån här tanke på att jag ville göra en julkalender åt Sebbe. Jag tänkte att jag typ, jag ska använda någon form av bok. Jag tror jag ska måla locket.
Jag kommer köra på tejp istället, tror jag. Att sätta runt om. Jag har även lite klistermärken som jag har gjort själv. Så jag har den här. Sån här liten grångrej. Jag tänker om jag sätter den på toppen och skriver någonting där. Alltså jag gjorde de här klistermärkena för några år sedan. Men de är ganska söta. Här är lite så ljus. Lite olika julgranskulor. Små såna här strumpor. De här tycker jag faktiskt är jättefina. Här är en liten sån här julros. Vi har en liten julgran. De här har jag, alltså jag har målat. Jag har faktiskt originalbilderna. Eller okej, det här är inte originalbilderna, för detta har jag gjort något annat år. Men jag har så här målat i akvarell. Då de här som jag har här, de skannade jag in. Oj. För min skrivare har sjukt bra skanner. Skannade in, la in på datorn. Sen så har jag skrivit ut dem på sånt här papper så att de blir som klistermärken. Det var några år sedan jag gjorde det. Sen så tror jag att det var något år jag tänkte göra fler. För att jag gjorde det här. Och så gjorde jag aldrig det. Men ja, det är så jag har gjort. Var denna färdig. Jag har gjort 24 lappar, så står det en liten sak på varje lapp. Och så får han liksom ta en lapp varje dag och läsa. Ska jag fånga denna? Hallå? Åh, duktig! Ska jag fånga denna? Ta den! Ja! Är du busig? Oj! Jägaren! Siri, är jag farlig att leka med? Nu har hon så här samlat på sig alla tre leksakerna. Nu kan vi inte leka, för nu har du tagit alla ju. Nu har du ju tagit alla. Ta jag den. Oj. Den där musen älskar hon att leka med. Hon höll på med den jättelänge igår kväll. Den var helt blöt och äcklig. Hon hade typ tagit av hela pälsen från den. Jag passade faktiskt på att redigera färdigt en vlogg som jag egentligen hade tänkt att jag skulle redigera på torsdag. Men eftersom jag inte har filmat den här skoluppgiften, så tänker jag att då redigerar jag idag istället. Och så är det gjort, och så har jag mer tid på torsdag i så fall om jag ska filma då. Så det är faktiskt skönt att ha fått det gjort. Så det är färdigt. Det blir ju ganska mycket redigering nu när jag vloggar så här ofta. Men om jag ska vara helt ärlig, så tar det mindre tid än vad det har gjort med de andra vloggarna jag har lagt upp. För att det har varit så himla mycket material att gå igenom. Det har varit liksom så här 5 timmars material att sitta och klippa i och välja vad jag ska ha med. Och ja,
Så att det liksom skulle se bra ut. Och jag har lagt ner. Alltså det blir mer att klippa. För att det har mer varit material som liksom. Jag har inte bara så här suttit och pratat. Utan det har mer varit för att. Alltså jag har varit tvungen att klippa i allt så himla mycket. Så det har tagit så himla mycket längre tid. Och lägga till musik och andra effekter och såna här saker. Vilket jag inte direkt behöver göra. På samma sätt med de här vloggarna. För de är lite mindre klippta. Jag har med lite mer saker som jag kanske hade klippt bort i vanliga fall. Det är lite längre klipp. Inte många små klipp liksom. Så de här vloggarna går faktiskt mycket mycket snabbare att redigera än vad det brukar ta för mig. Baksidan med det är att jag typ inte kan vara lika, kanske lika kreativ med min redigering. Men skitsamma. Det finns för- och nackdelar med allt. Alltså den här jävla palmen. Jag sitter i en palm. Jag vet inte riktigt var vi ska ha den faktiskt. Vi har inte plats med den någonstans nu. Så den är här. I min stol. Jag tror hela tiden att det är någon som typ tar på mig. Men det är palmen. Alltså så här när jag spelar själv. När jag inte spelar typ med Sebbe och de andra. Så hamnar jag med barn. För att jag är ju typ på samma nivå som typ så här en 3-åring. Som precis har fått en dator. Och så typ så här. Alltså jag är inte bra. Jag vet inte helt hur, alltså hur man ska göra. Och hur allting går till. För att liksom jag har knappt spelat. Och så skriker de typ på mig att jag suger och sånt här. Och man bara. Fuck you, era jävla 10-åringar. Så jävla kul. Så bara man hör och de är typ asar. Jag typ skriker på mig och jag bryr mig inte. För jag pratar liksom inte in-game och sånt här. Jag bara, ja, okej. Sebbe har kommit hem. Han är här. Så jag ska bara plocka fram deg från frysen. För att jag har bakat pitabröd. Åh gud, jag trampar på en katt. Förlåt. Vad säger du? Jag är mörkt. Varför är jag så mörkt? Tänd. För det är du som är hemma. Varför har du dratt ut julgranen? För att jag sover här. Hej! Förlåt att jag trampar på dig. Det var inte meningen. Nej men jag har bakat pitabröd. Och så gjorde jag så att jag frös in degen. Så att vi skulle kunna tillaga det. Så här varje dag. Jag vet inte om det är en bra idé att göra så. Jag har aldrig gjort det innan. Men annars blir det så tråkigt, alltså ni vet när brödet, alltså det blir hårt och jävligt. Men så här har jag fryst in det. Och så är det så här format till bröd redan. Så tänker jag att jag lägger ut på en bakplåt. Och så får det tina lite under tiden som jag och Sebbe är ute och går. Jag tror faktiskt det här var väldigt smart att göra så här. Så tinar de förhoppningsvis ganska mycket. Innan vi går, jag har gjort en sak till dig. En julkalender till dig. Nej, du får inte öppna den igen, det är inte jul än. Det är 24 lappar. Det är 24 lappar i så du får ta en lapp varje dag. Det ser inte ut som det är 24 stycken. Jo, det är 24 stycken. Vad spännande. Men du får ta en lapp varje dag. En lapp varje dag. Står där, där står det, ta en lapp, står det där. Ja, men ta en lapp. Nej, inte nu! Men det står inte, ta en lapp! Kanske. Kom nu, ska vi gå ut och jag är hungrig. Vad vill du ha den? Jag vill ha den, kan du sätta den? Jag har för mycket skor, jag hittar inte mina händerna. Nej, men varför har du så många skor då? Ska jag vitt och skor eller? Nej, det är inte så mycket snabbt. Nej, det är inte så mycket. Nej, jag tar. Jag tar dina vanliga skor. Vi kommer sen igen. Hejdå. Håller du koll på dem åt mig, Emma? Håller du koll på dem? Ja. Alltså den här tzatziki var så jävla god. Really
Jag ska ta och duscha och jag ska faktiskt ta och testa shampoo till balsam för första gången. L'Oreal Elvital Dream Length. Längse. Jag tror inte jag kommer använda inpackningen idag för jag orkar inte vänta i duschen. Så jag kör bara shampoo balsam. Det enda som jag tänkte på nu som första intryck när jag använde shampoo till balsamet. Alltså jag har ett hårstrå som sitter fast här. Det var att mitt hår kändes lite torrt efter jag har använt shampoot. Inte fullt ut så här svinterhår som vissa shampoo får mitt hår kännas. Men absolut mer torrt än vad det gör när jag använder mitt favoritshampoo från Garnier. Men när jag hade haft i balsam och sånt här och sen sköljde ur det så kändes det bra igen. Men lite uttorkande. Jag tycker det luktar lite väl mycket. Lite väl mycket parfumerat. Men ja, alltså jag tycker typ det om alla shampoo och sånt här. Jag förstår inte varför det inte finns mer typ parfymfria alternativ. Eller att det inte luktar så himla mycket. För att alltså, jag får typ huvudvärk när jag står och duschar. Men annars så kändes det bra. Serien blev skitsur för hon låg här i soffan och sov. Då satte jag mig och började föna håret. Är du arg? Ja. Jag har bara såhär, alltså jag har inte gjort något speciellt med håret. Jag har bara fönat det så att det är torrt. Orkar inte hålla på och försöka fixa till det liksom. Tack så himla mycket för att just du har kollat på den här vloggen. Ni alla får ha det så jättebra så ses vi i nästa vlogg på min kanal. Hejdå!